Jag tar det. Down. Under mig. Down. Cut. Ja. Shit. Så fucking mycket builds. Jag är på det. Jag spränger vänster. Så nu, kom Logan här. Oh my god, pass på vad ni slår. Ja. Jag kommer. Ja, jag är på det. Ja, jag är på det. Är det en box? Jag kommer. Det är så laggigt. What? Nej, alltså det är så laggigt! Kör vi? Är toppen? Let's show them. Jag kommer. Han ser mig komma på dig. 30 vit. Jag hoppar in på honom. Död. Hila bara. Ja. 116. Kommer. Hans box. Död. Ja. Död? Ja. Vänta, chilla, folk blir spray. Det här är på våran vägg! Död? Kom. Jag har medmist. Ja, kom. Ah, jag kanske dör här. Jag landar här. Jag chillar. Är det ut mig? Akta väggen här. Jag blockar så. Jag är 270 brick och 40 wood. Okej. Jag kan väl kolla bak lite med AR. Kolla här. Ja. De har fightat sönder där bak. Kolla. 30 ut. Nice. En till. Jag tar det. Dull. Ja. Jag fick det. Jag har cap. Nej. Ja, det borde tagit till padden. Ta padden du. Okej. Ja, jag är också noll. Ta. Ifall jag där. Kom. Jag går upp. Ja. Jag chillar, jag måste hila upp nu. Ja. Nej, jag är noll. Okej, jag är 50, 125, 70. Ja. Kom på det. Jag är på det. Ja. Kolla under. Akta, chilla. Har du big kvar? Okej, inte jag heller. Han går bak. Kanske jag går upp. En, kom. Kom hit. Ja. Ja, jag är 5 builds. 2, ett kör. Spray bomb. Här på väggen. Följ bort så. Är det där? Nej. Chilla bara. Jag har inga mats heller. Kom. Under mig. Död. Crack. Död. Ja. Jag är på det. Jag chillar bara själv. Jag är på det. Jag är full på det. Nice. Jag går ner på low. En till solo. Det är en duo och en solo. Oh my god, let's go. Det är så bra game.
Ja. 110. Kolla, vi blir med sista. 3, 2, 1, kör. Right? Nice. Spamma han solen. Da. After finding some success on the Rift Island. Oh, wow. Just running through those bills like they're not even placed in the first place. Nothing slowing him down. Nothing stopping him. Robop looking like an avalanche right now, taking down anybody in his path. Kolla på mig. Full box! Död. En till. Död. Ja. Jag tar slurp också. Kom, jag kan splasha bara. Kom. Ja. Vi har. Ja. Jag har det. Han är, kolla upp. Jag spammar honom. Jag har det. Jag connectar igen. Ja, det måste jag med Mats. Ja. Ge mig Mats. Ja. Nice. Kolla frontside. 60. De var din hoppade på. Nice. Den går upp på kullen, jag kan bara korrekta. Kolla här. Mycket mass är det. Det är en solo här som gömmer sig här. Han gick ut. Ja. Sprayar han här. Ja. Trycker vi ut? Nej, jag fick inte killen. Ja. Skjut sönder det där. Då. Gå över på det här. Jag har tre builds. Ja. Aha, okay, nice. Jag spammar ner. Jag har 180 just nu. Kom ner på det här. Ja. Någon i stormen. Kolla här. 20. Ja. Ja, slurp och två exotic splash. Ja, jag tar. Ta pumpen, Loki, om du vill. Och flappen, jo. Okej. Ge mig mats också, ge mig mats. Ja. Nice. Himself in this situation, but finally he goes down. That is not the best because now Siphon gets picked up, keeping DKS on the low ground alive much longer, but Robop has almost every heal in the book, and both mythic and regular variations of the slap splashes. Menmist on the other side is all DKS has. He's searching for anything, some sort of treasure left behind from a fallen enemy. The Menmist has finally run out. Robop has this one in the bag as DKS. Crack dead. Spring här. Nej, crack där. Kom. Jag springer inte här. Jag kan komma här, jag är så långt fram. Jag är inne. Jag var coola, hjälp mig. Oh, nice. Så inne. Jag är 126 wood. Ja, jag är på det. Jag tror den är där. Ja, där. Right? Done. Okay.
And go far. Ta Madness. Yeah, yeah, okay. Spring, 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 spring. Jag kommer bakom dig. Jag är på dig. Correct? Kom in. Ta Madness. Ge mig mats. Ge mig mats. Ja. Ja, ja. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Ge mig red, ge mig red. Jag kommer droppa ner nu. Kom ner till mig, kom ner till mig fullt. Jag är så långt ner. Jag killar sönder. Så. Jag är 130 wood kvar nu. Kolla ner. Där, där, där. Över, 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 över! Jag är lite bort dig. Jag är 114 mats. Över igen, över igen. Jag går far. Hit, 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 hit. Dit, dit. Okay. Jag är på det, på det, på det. Bakom oss, de pekar iväg bakom mig. Nej, jag har fyra builds, jag har fyra builds. Jag splittar, splittar, splittar. Jag fick två builds. Jag är på det, på det, på det. På det. Akta här. Kom, spring in här! Slå! Nice. Jag... Slå. Nice. Åh, nej! Ska kolla, vilken beam han är! Kolla! 3, 2, kör! Ett hoppe, done! Ett hoppe på andra också! Hoppa in bara! Kör grit, nice! Vi är below, vi är below! Ja, ja. Akta height, akta height, akta height! Jag poppar slurp! Vi är bow! Kolla ner, kolla ner, kolla ner, kolla ner! Här! Fick vägen? Kom, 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 spring bara, spring, spring, spring bara. Droppa ner här. Jag chillar. Död, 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 död. Heavy, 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 heavy. Ja. Ja. Är detta? Kom här, kom här, kom, kom, jag splashes. Droppa ner, droppa ner. Ja. Okay, okay. Jag dog, va? Nej! Jag dog! Jag dog!